Hej Lupa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Drakar, legenden om de nio rikerna. Vi ska idag ta oss an Eldriket och för första gången testa våran nya vän, tänkte säga, men våra nya vänner, Wu och Wei. Det är ju en kropp men två huden. Det är det faktiskt, då får de vara två. En som är två, två som blev en. Ja, någonting sånt. Men vi ska kolla, hade jag uppgraderat Wu och Wei någonting? Det kanske jag hade gjort. Snabba fest, vassare klor. Ja, men det var du gör enorm skada. Det är dunder. Woo-woo-woo-woo-woo-woo-woo-woo. Ja, just det. Det kändes som att jag tiltade där. Hjärnan tiltade. Ja, det gjorde den faktiskt. Vi ska ta... Eldstötar. Isstråle. Skjut en kraftfull isstråle. Yes. Den som är uppmärksam, fast nu tror jag att mitt ansikte bort täcker det här, men jag har faktiskt off-cam kört lite banor och testat lite utmaningar och sånt, så att jag har fått en hel del, ganska mycket mer kristaller och så. Skjut en kraftfullare isstråle. Ja, det tycker jag väl. Eldstötar. En svansattack med en våg av eld efter sig. Det lät häftigt tycker jag. Den måste kännas tryggt just nu. Hårt skinn. Maximal hälsa. Ökad den tar maximal vi. Hälsa. Hade köpt den. Islands. Hade köpt perfekt några. Islands. Perfekt isslag. Längre istappar. Eldstöt. Isstråle. Isstrålen tror jag vill ha. Isstorm. Isstorm. Tung snö. Ja, vi har ju inte testat den här. Så jag tänker vi... explosion är större. Gud, snälla. Jag skulle bara vilja... Mip! Tysta ner honom. Men det går inte. Man får antingen får man ta allt eller får man ta inget. Eldriket. Det jag gjorde då, vad var det jag gjorde? Vad var det jag pysslade med? Jag var och gjorde stora grejer här. Vindklyffärden börjar. Oh, gud vad han pratar hela tiden. Är det så här det är att lyssna på mig? Någon som pratar obrutet. Det kanske är så. Jag gjorde uppbrottet och fixade den... dels den gula kristallen och den gröna kristallen, och det är inte man springer samma bana igen fast man kan hitta en annan väg, och det vet jag inte om det Isriket. Är så jätteintressant att titta på, så att vi Eldriket. Behöver inte göra det. Det kan jag göra off-cam emellanåt om jag känner att jag vill det. Vi ska ta och spela Eldriket Geyserdalen, så det blir kul. Det blir kul, och framförallt att testa Wu-Wei. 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 Det här är Eldriket. Oh, den wow. Dåliga nyheten är att det är smockfullt med skrillar här. Åh oh, nej, inte smockfullt. Var den goda nyheten? Med skrillar. Ja, var den goda. Om det finns skrillar här så finns det nattfasor också. Mm-hmm. Dunders familj kanske är alldeles i närheten. Mm. Oj, arg var han. Hoppsan, det var nära ögat. Oj, vilket vrål. Det här är den största skrillen Dunder har sett. Han måste besegra den enorma, titanvingade skrillen om han vill hitta sin familj. Titanvingade skrillen? Gud vad Dunder såg arg ut. Men det gör ingenting. Vi ska få Dunder på bättre humör. Vi ska ta och smiska på varenda drakursling som finns på den här, i det här eldriket. Och så ska vi se vad... Där har du... Nej, det är någon charge-attack. Det är inte riktigt en dodge, kanske det är. Och så har vi eld-attack. Där har vi en skrill. Nej, det är det inte alls det. Det är det inte. Det är en dödsviskare. Ja, de kan gräva flyga. Ner sig och färdas under marken. Ja. Vi tar oss. Men hitta av honom, herregud. Vad är problemet? Ja, där händer någonting. Aj. Nej, men du ska inte ner i elden. Du ska... Aj. Vänta. Kanske det är bättre att ta den här attacken. Nej, det var det inte. Jag åker på smisk! Det här var inte bra. Okej, vad har jag för någonting? Det där var någon form av isattack. Det där var en eldattack. Det där var eld, is, eld. Men jag hade någon form av combo, eller? Köpte inte jag någon combo? Om jag håller in då? Nej, om jag trycker på den där. Där har vi den. Den var trevlig. Den gillar jag. Okej, vad gör vi? Kan jag... Jag vill flyga upp hit. Det är bra. Nej, vet du din lille racka pruttare. Ja.
Jag tror att jag nästan vill använda isförmågan här. Vilket håll tar vi? Vi tar det här hållet. Vi gör så här. Vi tar fram vår kära vän Dunder. Och så får den andra Wu-Wei. Den får ta vila lite grann. Det har varit lite hett om öronen där faktiskt. Kanske lite väl hett om öronen. Vill jag ta mig hit? Ja, men det vill jag nog göra. Aj, men du måste flyga. Är du bäng? Nej, han kan inte flyga där. What? Det var ju jättesjukt. Varför kan han inte flyga över den där? Ska jag måste... Ah, jag måste kyla ner det. Jag förstår. I got it. I got it. Här kan vi ju sända någonting. Oj, 8 stycken ska jag ta. Det är småpluttarna. Nej, det gjorde ont. Det är det. Nej, det är inte alls slut. Jag var stunnad. Den rackaren. Alltså egentligen, jag har som ingen plan. Jag köttar mest på. Ja, kom igen. 5 till. Ge mig fem till. Det visar. Ta bort där. Så får de där ta och göra så. Och så vart jag stunnad igen. Nej, du skämtar med mig. Nej, jag måste byta bort. Hör! Lugn och fin. Byt bort. Jag vet inte om Wu-Wei liksom är extremt känsliga. Men ingen är som Dunder. Dunder, han tar också väldigt mycket skada. Nu, de här två gör väldigt, väldigt mycket mer skada än innan. Eller än innan, men på den här banan så gör de otroligt mycket mer skada. Vi håller dig på avstånd, tänkte jag. Där. Jag åkte ju på smisk. Nästan. Ja, det gjorde jag faktiskt. Jag tror att det är verkligen dags att man tar lite piano här. Kan man sandra dem där på något vis? Nej, det kan jag inte göra. Men här, de här kan jag sandra. My god. Det gjorde ont. Ja, det var ju inte hit vi skulle egentligen. Så vi skulle ju någon helt annanstans. Vi skulle åt det här hållet. Det blev en liten genväg kanske man skulle kunna se det som. Är det senväg? Så, flytta. Dödsviskaren. Men skjut på döds! Du behöver inte åka ner. Jag åkte på den där. Du behöver inte åka ner i vattnet. Ajabaja! Alltså, jag vet inte, vad håller jag på med? Jag har tappat kontrollen. Jag har tappat kontrollen totalt. Det gittar ifrån. Fast det kan jag inte göra. Jag kan inte åka runt som en liten fegis. Det funkar inte. Kom tillbaka. Nej, vi åker hit bort. Jag är så ombytlig av mig. Det kommer bara fler och fler skrillar. Ja, men det gör ingenting. Skrillarna tål rejält mycket mer faktiskt. Det är ju inte någon dum idé att verkligen uppgradera de här maximalt så att de faktiskt gör mer skada. För det jag tror att det är väl egentligen en grej att jag gör nästan lite väl lite skada på dem. De gör mycket mer skada på mig. Jag gör lite skada på dem. Jag måste uppgradera rejält mycket mer. Så att jag är redo. Men det där funkar inte. Och total eld redan. Det gör vi. Total elda. Det är min melodi det. Ska jag flyga upp kanske? Behövde inte flyga. Nej. Oj. Nu är det. Så, kom igen. Där vart en smäll. Och där! Du fick en smäll. Alla får en smäll. Det är lugnt. Jag skulle nästan vilja påstå nu. Nu är ju faktiskt Dunder och Plughorn är ju mer uppgraderade, alltså mer uppgraderade än vad Wu-Wei är. Men Wu-Wei kändes väldigt klena, tycker jag. Väldigt, väldigt klen. Klen eller klenad. De åkte på smisk. Lite för mycket, tycker jag. Den där ska vi ta och sjunga på. Men snälla. Sådär.
Man måste verkligen vara noga med vart man siktar. Man får inte hjälp med någonting här. Då tar vi oss upp på den. Men det är dags för Wu-Wei. Och så ska vi se om vi kan åstadkomma någonting med dessa, eller denna duo. Oj. Någon som skjuter gift. Dödsgriparnas farligaste egenskap är deras gift, som gör deras offer orörliga av smärta. Den var cool. Oj, oj. Orörliga av smärta. Nu ser jag inte vart han är. Det här är ju någonting som är otroligt jobbigt, att han backar när han skjuter. Sluta backa. Nej, men okej, okay, jag ser inte dödsgriparen, men jag ser att dödsgriparen tar skada. Sådär, nu kan jag flyga över. Det där var ju fantastiskt. Konstigt, tycker jag. Fantastiskt konstigt. Ska vi åka hit eller? Jag vet faktiskt inte. Vi testar. Åker upp här. Nähä. Wu-Wei. Nähä. Oj. Så man åker på ändå en hel del smisk. Sådär. Så, flyg iväg. Ingen vill ha det här. Så, det är så. Stick iväg nu. Ta och skjuta den. Skjuta på den. Skjuta på den, tack. Då har vi aktiverat hissen. Ständigt den där hiss. Fantastiskt. Jag vill åka. Nej, jag vill inte åka dit. Men, Wu-Wei. Ner. Ner med dig. Ja, vad ska du göra då? Nej, ingenting. Jag hade verkligen trott att Wu-Wei skulle vara lite grann, alltså lite mer så tankaktiga. Fast i och för sig ploghorn känns ju mer som en tank. Eftersom att han är liksom, ploghorn är långsam. Och ja, och sådana grejer. Så. Då aktiverar vi ytterligare en hiss. Märkliga hissar här på här i Eldriket. Märkliga hissar. Ja, jag vill faktiskt ha dem här, för nu känner jag att uppgradering. Visst, nej. Dödsgriparna otäcka ut. Och det är de också. Wu och Wei. Inte för nära. Nej, jag vet. Oj, oj, oj. Jag får bara smiska på det här bakifrån. Nähä. Det vart en riktig tvekamp om vem som skulle vinna, men jag vann, ser du. Så stick. Stick och göm dig, lille rackare. Jag tänkte säga fegis, men det var ibland är det nästan jag som är lite. Oj, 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 som en liten fegis. Men det är lugnt. Så. Och så sticker vi upp här innan den åker iväg. Tack så mycket. Tack för det. Och så tar vi flyger hit. Aj, aj, aj. Där föll det på illa. Flyga in i elden. Det är inget bra. Nu tänker jag inte stanna här, för det här ser ut som att vara en väldigt ogästvänlig plats. Här kan jag stanna. Här kan jag ta och fightas. Batalja. Ja, det ska jag göra också. Här blir jag blir till och med instängd. Oj, oj. Jag tar ju jättemycket skada. Vi plockar fram Dunder. Dunder känns som den som är mest arg och vildsint. Nej, kanske inte arg och vildsint, men den som har mest power. Dunder got the power. Den där är bara 3, det är ganska lite. 4 på den. Och 4 på den här. Fast den där, nej, 2. De gör ju ganska snabba attacker, så det är bra. Det är snabba attacker. Nu ska inte du vara och spotta elektricitet på mig. Då kommer det gå riktigt illa för dig. Kom ihåg det. Passa dig. Passa dig. Nej, jag har inte kört den här igen. Så, nej. Jag måste ha den borta. Jag tycker inte om de här småttingarna. Nej, men de här småttingarna gör ganska, just den här elektriciteten, att jag blir som stunnad. Jag gillar den inte. Så. Jag använder också elektricitet i och för sig, så att det. Och så tar vi den där. Så tar vi den där. Den gör ändå 12 i skada, trots att de också jobbar med elektricitet. Lite konstigt. Du får vila lite grann. Det är ändå ganska nice att man faktiskt kan ta och byta sina drakar så att de får
får återhämta sig lite grann istället för att man ska liksom hitta, inte vet jag, kristaller som gör att man får mer liv. Varför får jag inte den här blåa? Där. Att ha liksom en HP potion, en health potion, det behöver vi inte. Utan vi helt enkelt bara vilar. Vi vill vila. Okej. Okay. Där ska vi titta på. Nej. Han står. Oj. Blir det aj, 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 karamba. Ska jag kanske... Den där höll jag på missa. Ska jag flyga hit? Nej, inte flyga dit. Varför vill jag förstöra den där då? Det vet jag inte. Jag får nog ta mig... Aj. Kommer det här? Nu kommer det där också. Nej men, sluta, fastna inte. Vi sticker vidare. Nej, jag får inte ta mig hit. Men Skrillen åkte på smisk. Skrillen åkte på en riktig skräll. Och det har varit långsamt här. Varför då? Kanske man ska köra som plogon här. Det är nästan att jag vill testa plogon. Se vad plogon går för. Plogon gör inte jättemycket i skada heller, men plogon hål mår väldigt mycket tror jag. Det är en fantastisk attack. Den gillar jag. Så kan det vara så att plogon är bättre på att fightas mot dem där. Inte helt omöjligt. Rensa. Ja, jag vet inte riktigt hur pass... Ja, det blev ju rensat, men var det bra rensat? Det vet tusan. I don't know the house. Så, första banan avklarad. Våran trio ska förhoppningsvis bli en inte en fyra, utan en kvartett. Inte på nästa bana. Men förhoppningsvis i slutet på Eldriket. Jag hade inte gjort någonting om det kom på nästa bana faktiskt. Så om jag ska vara helt ärlig. Nu är det så här. Högre nivå. Tror vi tar och kör nästa bana ändå direkt. Brinnande himlen. Ja, men den kör vi. Absolut. Svårighetsgrad 2,5. Vi spelar den. Vi kör den. Och ser vi vad som händer. Vad som händer. Och fötter. Gud, dåligt. Jag tror att det här... Vänta! Var det där? En osynlig drake? Det var en nattfasa som kött. En osynlig nattfasa? What? De måste vara här någonstans. Alldeles i närheten. Okej. Nej, hette. Vet du vad? Smaka på den här. Jag ska ta och göra dig väldigt, väldigt frusen. Nej, men. Dum. Han verkar liksom klara av att dodge den. Han stunnade mig, den rackaren. Vilken rackare. Alltså, Wu och Wei var inte jättesmidig. Faktiskt, om jag ska vara den som är den. Jag känner nästan att det är Dunder och Ploghorn som är fighters i det här. Jag älskar den här attacken. Den är så nice. Men vi ska ta bort dig. Dödsgripare. Du också. Kom med här. Bita mig i rumpan. Håller på med. Orimligt. Snuskigt. Där. Ploghorn fixar biffen. Alltså på riktigt. Boo away. Kanske för att de är... inte är liksom uppgraderad ordentligt, men inte alls någon favorit överhuvudtaget. Det är Plogorn och Dunder som är top notch helt enkelt. Tycker jag i alla fall. Nej, här ska vara eld. Nej, vi måste ha Wu Wei eld. Jag fick mycket kristaller för det. Det är kanske det. Wu Wei är mer som en samlare. Skulle jag hit ner eller? Ja, jag kunde gå ner den vägen. Då gör vi så. Kommer de att skada mig? Det här skyfallet av kometbitar? Eller vad är det för någonting? Nej, men ska inte jag? Jag ska hit ner.
Så. Det här känns lite grann som en arena. Här blir jag instängd. Nej, inte instängd, men det kommer en vän här. Jag är inte så mycket till vän kanske. Nej. Oj. Vad rejält med smällar där. Ganska mycket skada. Det är väldigt olika fightingstilar på de här drakarna. Väldigt olika typer av fightingstilar, vilket inte är egentligen någonting negativt. Det är bara att jag passar inte mig. Passar inte mig. Nej, den där ska vi inte frysa. Har du liksom sköld mot allt? Och du lyckas ändå lyckas stunna mig ändå. Nej, vet du vad? Det där, det är blodhorn. Nu är det blodhorn som ska visa var skåpet ska stå. Var det inte. Så, jag får inte flyga heller. För den stunnar mig. Den är väldigt snabb. Det är nästan så att jag skulle vilja ha en sån där liten snabb rackare så att jag kan också stunna folk som jag vill. Jag får inte flyga. Och så måste jag byta till... Nej, men där var du. Så, men nu får jag flyga. Ni kan inte flyga. Det är därför ni är så otroligt... där. Jag tror att de tycker att det känns jobbigt att jag kan flyga, inte dem. Smaka på den här. Och den här. Och den här. Nej, jag kan inte bara hålla på med den attacken. Den är lite väl långsam. Gör inte tillräckligt mycket skada för min smak. Woo away. Vi väljer er. Ska jag samla där. Alltså, det är mycket kristaller som kommer utav dem där. Så det är inte dumt. Nej. Hur... Hur hade du tänkt att det där ska gå? Jag gör mig bara illa om jag ska vara där. Oh my god. Woo och away. Snabbt på riktigt. Nej. Nej. Hit upp skulle jag kunna ta mig också. Men det tänker jag inte. Jag tänker inte göra det. Jag struntar i den som är där i elden. Eller lavan. Träffa kristallen med is för att frysa lavan. Ja, det har vi provat en gång tidigare. Det vet ju hur man gör. Alltså, Wu och Wei, det är liksom... What? Okej. Okay. Ska du få ta och vila lite grann? Träffa kristallen med is. Ja, jag vet. Jag ska ta och använda is. Jag måste bara låta Wu och Wei få ta och vila lite grann. Nu, kom tillbaka. Varför har du så kort stråle för? Oh my god. Ouch! Vilken stöt! Dags att ta en paus. Aha. Draken återhämtar sig om den får vila. Ja. Jag kan inte stå här. Varför räcker inte isstrålen? Varför räcker inte isstrålen? Det är superduper konstigt. För dunder kan skjuta dit. Ploghorn kunde skjuta dit. Det såg vi. Men varför kan inte Wu och Wei skjuta dit? Jag behövde bara skjuta ett skott. Varför kunde jag inte använda strålen? Jättemärkligt. Upps, den ska vi inte landa på. Jag gjorde det ändå. Åh nej, Dunder förstår inte vilket håll nattfasans tjut kommer ifrån. Nej, det förstår ingen. Ja, jättekonstigt i alla fall. Väldigt, väldigt märkligt. Men det är ju... Alltså man ser att det är ju en nattfasa som är här som är osynlig som... Aj. Som är och grejer och donar. Som grejer och donar. Nu tog jag den rakt i facet. Som en champ. Lyckas... Ja, dödsviskarna. Vi lyckas skjuta på den. Det som jag tycker är väldigt, väldigt dumt med Wu Wei, det är att när man skjuter så backar man tillbaka. Alltså nästan varenda attack man gör så man rör på sig för långt. Alfa-skrillen är större än andra hanar och leder flocken. Ja, det är han. Oj. Ser ganska coolt ändå. Alfa-skrillen, aj. Blodhorn, jag tror att vi tar fram det. Gör den här elektriciteten mig illa? Nej, det gör den faktiskt inte. Jag kan mata på alfaskrillen. Det gick jättebra. Ploghorn, vilken hjälte. Ploghorn är hjälten. Nummer ett.
Nummer uno. Hade vi någon kvar här? Nej. Ja, återigen. Alltså jag ska inte... Jag ska inte snacka strunt om Wu-Wei, men Wu-Wei är ju inte ens i närheten av lika bra som Ploghorn och Dunder. Tycker jag, enligt mig i alla fall. Jag har i och för sig ingen som här som kan säga emot mig. Nu är det dags för... Oj, där kom det någonting häftigt. Vad är du för någon? Nej men du, den här, en sån här skulle jag vilja ha. Eruptodon! Äta magma. Jaha, spännande. Den var ju jättehäftig, den här gillar jag. Kräks han också? Kräktes en magma? Nej men! Jag kanske borde flyga upp där. Nu är den stunnad. Vänta. Nej, den får tillbaka liv! Ah, den får tillbaka liv av eldattacker. Okej, men då ska vi ju givetvis ta Wu-Wei. Och använda isattacken. Den måste vi göra bra. Bra med skada på det. Och så ska vi inte använda eldattack. Åh, Jesus vad det gjorde mycket skada. Wu-Wei är ju fenomenalt bra mot eruptodoner. Coolt att draken kunde få tillbaka liv när man använde en elementattack som ni gillar. Tyckte jag var lite fränt faktiskt. Så, fryser den. Nej men, då ska jag gå rakt in i den där. Har jag med mig ögonen? Nej, jag tror faktiskt inte det. Nej, vet du vad? Det där Dunder. Dunder fixar den här. Det är det jag gör. Dunder är snabb. Bara allting i ett nafs. Jag hade som trott att man skulle använda Wu-Wei här för att göra... Ja, för att liksom klara av banan. Men Wu-Wei... Nej, absolut inte. Det är inte bara deras show. Det är Dunders och Ploghorns show. Mest med Ploghorn och Dunder faktiskt skulle jag vilja påstå. Den här ska vi sönder. Och så ska vi ta frysa den här. Och ska vi ta frysa den där. Och ska vi ta och göra vad då? Sådär. Ska vi ta flyga över här kanske? Vart får jag flyga över? Hitåt ska vi. Vi ska hitåt. Och... Nej. Kom igen nu. Så. Här så flyger vi bara. Flyger snabbt. Ja, det var inte så långt. Det var inte långt. Vi kan inte hitta några tecken på nattfasor. Nej, det är väldigt märkligt. Men jag tror att nattfasan är ju gömd. Den är ju osynlig. Här ska vi ha Dunder. Dunder fixar de här. Dunder och Thunder. Dunder och Thunder. Den heter ju Thunder på engelska. Oh, riktigt, riktigt bra smäll där. Bra jobbat, Dunder. Åh, oh, där kom den. Nu ska du se på andra bullar. Smaka på den här då. Alltså jag är galet vilken skap. Nej, vi måste flyga upp här. Och så använder vi den. Använd. Plutt. Och plutt. Ta en liten kall spotloska på dig. Rakt i flytet. Igen. Eruptodon. Aj. Nej men kom igen. För mycket skap. Ja, vi provar Dunder då. Se vad Dunder kan göra. Det fysiska attacker. Ja, direkt. Jag totalt ignorerar att jag ska ta och hålla mig borta från de här där smällarna som de gör. För de gör faktiskt ganska mycket skada. De här, det som faller ner i huvudet på mig. Otroligt irriterande. Otroligt irriterande och frustrerande. De vill jag inte ha. Vad hittar vi här då? Hittar vi något spännande här? Jag kan inte riktigt... Okej, varför ska jag förstöra den där när det inte verkar funka? Ah, okej, det där är till den gula vägen. Då ska vi inte dit. Det är om jag ska göra den här extra grejen. Då skulle man ta sig ganska långt i banan för att ta sig dit. Ah, ja, det är som det. Det är som det. Om man ska hitta den gula kristallen. Vi ska hitta den här. Vi var ju precis här. Precis vid denna kristall. Vadan är avklarad. Trevligt. Ja, Wu-Wei kramar varandra. Det kan man också göra. Alltså har man två huvuden, varför inte? Och väldigt långa nackar. Eldriket. Så, vi ska ta oss vidare till nästa bana. Den tredje här Eldriket. Och den banan heter så mycket som... Smältande fallet. Smältande fallet.
Ja, men smältande fallet, det tar vi i nästa del. Då får vi se om vi lyckas hitta den här osynliga nattfasen. Det ska bli spännande att se vad det är för någonting. Så missa inte det. Stort tack för att du har tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv in en kommentar och se till så du prenumererar på kanalen. Om du inte redan gör det, givetvis. Så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång, jag som är pappan. Hej då!